muy bien, ¿qué? Så ni skyddar en bög och inte mig, tack. Då vet jag vilka som är mina riktiga vänner då. Ni är inte mina vänner om du säger att ni skyddar en bög. Allvarligt talat, ni är inte mina vänner. Ni är inte mina vänner då. Det är Eddie och hela högen. Tack så mycket, då vet jag vilka som är inte mina vänner längre. Bra att veta. Och Puffy Puffy är självklart inte min vän. Så ofta han håller på att skriva elaka saker om mig. Problemet är att jag kan inte polisa honom för han har inte gjort något olagligt. Lite homofob är jag. Om jag ska erkänna.